Ja, det här ser ju inte så kul ut. Emma har fått en väldigt hög träff på textlikheten för sitt dokument. Nu är det så att jag har redan kollat upp det här och jag vet att det är sin egen text som hon har fått träff på. Så då skulle jag ju vilja filtrera bort hennes text så att jag kan se om hon har träffat på någonting annat lite tydligare. Och i så fall gör jag så här att jag går till textmatchningen och jag går till källorna. Och här överst ligger då träffen med hennes egen text. Och då klickar jag på neråtpilen här och så väljer jag att jag inte vill ha den som primärträff. Och så klickar jag på Save and Continue. Och då försvann hennes egen text från träffarna och istället får jag upp den träff hon har med Bertils text. Och vill jag nu titta i detalj på den så kan jag antingen gå den här vägen och klicka på den här. Eller kan jag gå tillbaka till översikten och så ser jag att det är på sidan 1 som hon har en väldigt stor träff med Bertil. Och då kan jag klicka på den och välja att jag vill se den i detalj. Och så ser jag att hon har faktiskt exakt samma text som Bertil här i de här styckena. Skulle jag nu ångra mig och vilja ha tillbaka den ursprungliga jämförelsen så går jag bara tillbaka till översikten och så väljer jag att jag vill återställa rapporten. Så ser det ut precis som det gjorde innan.